Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Sportklubben. Det är fredag och vi sitter här med Alexander Axén och Konrad Söder. Yes. Är det debut i ÖSK-studion? Ahmed frågade utanför och jag satt och klurade. Jag tror faktiskt att det är det. Jag har väl varit med på andra bildinslag men aldrig i studion. Är man nervös? Första gångs besökare? Ja, tror jag har lite extra puls. Konrad är vice ordförande i Kubanerna, så att vi har bjudit in dig för att ta lite pulsen på säsongen och supporterläget och lite sådär. Det sånt där gillar ju du också. Men innan dess så ska vi faktiskt skicka ut ett stort tack till Joel Källstedt som jobbar som klippare i Stockholm. Skickade bara in rakt av en ny vignett till Sportklubben. Han hade sett avsnittet med Pelle Blom och han tyckte att ÖSK kunde faktiskt bli lite kaxigare, lite mer moderna. Så ett bra intro. Har ni sett det eller? Nej. Nej. Jo, kanske, har inte vi sett det? Jag har hört det, men jag har inte sett det. Ja. Så är det. Vi ska prata lite mer om engagemang sen på slutet också. Men ja, välkommen hit Konrad. Tack så mycket. Hur är läget med dig? Bra. Jag börjar komma ner i varv. Fredag och lunch och trappa ner inför helg och så. Nej, det känns bra faktiskt. Uh-huh. Och chefen vet att du har bokat av möten och sådär för att sitta här, eller? Ja, tyvärr inte. Så vi ska inte kanske länka det här nej, till? Nej, exakt. nej, men tog en timme tjänst ledigt och åkte ner en sväng. Mm, det är bra. Du var med i helgen, Dalkurd borta va, med Kubanerna. Ja, därför jag sitter i kostym idag, farsan fyller år 1 mars, fick bjuda han på lunch idag istället. Ja, jag var ju Borlänge i helgen. Hur var resan och dagen tycker du? Rolig resa, blandat folk från de 60 kanske, 65 år till de yngsta spolingarna är väl inte mer än 17-18. Så det är jättekul när det blandas med folk och man får olika samtalsämnen på bussen, inte bara fotboll hela vägen. Utan det är ju en gemenskap på resan också. Mm. Tyckte du de gjorde en avtryck på Domnarsvallen eller? Ja, de var bättre än vad matchen var värd kanske, så kan man säga. Så att det är alltid kul och det är viktigare än vad folk tror kanske, att man får det här stödet. Jag har ju tyckt att de har varit duktiga alla bortamatcher egentligen sista två åren. Så att det är jättekul att de dyker upp. Jag är både och, lite i och lite utanför sådär. Men jag är mest imponerad över ramsarsenalen som ÖSK har idag. Jag tycker det är sjukt mycket olika typer av ramser och faktiskt något som jag värdesätter mycket att de är så jävla originella. Det är liksom inte snott. Håller du med där, Konrad, eller? Ja, absolut. Vi har en enorm arsenal om det här ordvalet man väljer. Men och just det här med originalitet, att inte sno från andra, är väl någonting som har prioriterats väldigt högt. Eftersom att många ramser som körs är ju samma oavsett vilken stad man är i och vilken sport det är i det här landet. Men man har försökt att hitta några egna grejer från tyska tredje divisioner och sånt där som inte körs i Sverige. Okej att sno idéer från övriga europeiska länder och ligor. Så länge det inte är samma första bokstav i postnumret kanske. Första siffra. Du har någon favorit eller? Hur bra koll har du på? Nej, jag har rätt så bra koll. Men jag favorit, nej det vet jag inte om jag har någon favorit. Men jag tyckte den här som vi sjöng när vi kom in senast, som höll på hur länge som helst. Den hade jag aldrig hört förut. Så den var hur bra som helst tyckte jag. Får du fylla i? Ja, jag vill se Örebro var det med Havva. Just det, körde inmarsch. Det var en ganska het potatis för några, vad kan det vara, 5-6 år sedan som ÖSK valde faktiskt lyssna på Kubanerna då och köra den som inmarschlåt. Men den blev ju... Det blev ju pannkaka. Det blev kanske ingen succé att sjunga till själva låten, men när man sjunger den a cappella så är det rätt så cool. Mm. Jag tyckte den var rolig. Din bild, om vi ska prata om det sportsliga, Dalkurd, var... Nej, det var svåra förhållanden. Vi visste att planen var oduglig och det handlade mest om att baka lite och vinna och åka hem egentligen. Sen ville vi ha gjort fler mål och bjuda till lite till kanske, men det stora hela så handlade det bara om att sätta oss i ett läge där vi visste egentligen att det skulle behövas seger oavsett om vi hade vunnit med 10-0 eller 1-0 så hade det inte räckt med kryss mot Gävle i alla fall för att oavsett om de hade spelat kryss så hade det ju Varberg haft hemma mot Dalkurd. Så att vi visste att vi skulle behöva vinna. Vi kommer behöva vinna mot Gävle oavsett.
Och det, jag tycker vi är rätt så bra försvarsmässigt. De har en målchans efter 7-8 minuter, men annars är det ganska stabilt bakåt. Och det handlade om att hitta ett sätt att vinna, och vi gjorde det typ. Det är egentligen bara det. Har du fått de svaren du tycker kring det defensiva? Nej, men alltså det går inte bara att säga efter en match så där typ. Men vi var jätteduktiga i Portugal tycker jag, just försvarsmässigt. Och så var vi jättedåliga mot Varberg. Därför var det skönt att sätta tillbaka med en nolla direkt. Även om det var mot Dalkurd, så är det ändå bra att komma tillbaka till grunderna på det sättet. Mm. Din känsla kring ÖSK inför i år och sådär. Har du hunnit se mycket? Ja, det har jag gjort. Mm. Som alla andra så var jag hemma när ÖSK var i Portugal, men såg en del matcher på Burken. Jag tycker att det är diskussioner jämt på jobbet och på hemma och kanske minimalt hemma eftersom att hon håller på HF, men mycket diskussioner och framförallt kring försvarsspelet, som när man gör 3 mål mot ett lag som Varberg samtidigt släpper in 3 mål som jag uppfattade som lite svajigt då. Och jag gillar ju Ander, jag tycker han är en jättebra kille och duktig fotbollsspelare, men har ju tyvärr en av de sämre matcherna som jag har sett. Och så kommer Eidur in, som verkligen i mina ögon har växt till sig från han var här senast, och gör det fantastiskt bra stundtals, och Daje stekhet uppe i Borlänge. Så just nu känns det bättre, mycket bättre än när man stod här och det var 3-3 mot Varberg. Vill du följa något? Nej, men det var ju alla bollar in i straffområdet mot Varberg var ju livsfarliga. Det var ju så det var, och ibland blir det så. Samtidigt som jag lägger lika mycket fokus på att vi borde ha gjort en 7-8 mål. Så det är inte bra att släppa in 3 mot Varberg, men vi skulle också ha gjort 6-7 mål. Så att det är en helhet som vi jobbar med hela tiden. Sådär. Men att det är hård konkurrens och det gäller att vara på tårna, och jag gillar den situationen som den är. Mm. Finns ju en anledning till att det är Alexander som sitter på bänken och coachar laget och inte jag. Nej, men det är viktigt att ha engagemang ändå och sådär. Men jag brukar alltid säga att om de har sett veckans träning, då kan jag ta en diskussion. Annars blir det mest att man suckar. Liksom. Mm. Och det är mer för att man tar ut lag på namn istället för att hur det har sett ut. Och det kanske var så att någon har varit skadad, eller det kanske har varit så att den har helt enkelt inte sett bra ut. Så att man får utgå från att i och med att jag är där varje dag ändå ser det. Sen kan jag inte förutse att det blev så dåligt mot Varberg, och så händer det ibland. Men att jag gillar engagemanget ändå, så jag tycker det är jättebra. Mm. Om vi ska prata lite om kubanerna inför säsongen. Ni var nästan en full buss till en cupmatch, och jag vet att ni slår på stora trumman inför Norrköping i premiären. Ja. Om du skulle bara sammanfatta läget lite, hur det känns i leden? Fantastiskt att kunna skicka en buss upp till ett snöblaskigt Bålänge samma dag som det är Vasaloppet och 5 mil. Eller de flyttar över Vasaloppet. Men 5 mil är ett stekhett skid-VM som många säkert ville se också. Mm. Det var ju det man hade konkurrens med. Så jättekul att vi kan skicka en buss till en sån resa. Vi har ju Gävle här hemma nu som är väl andra temperaturmätaren, och känns som att trycket börjar öka lite. Och sen är det ju Norrköping i premiären som, ja, det känns ju bara helt fantastiskt bra. Mm. Johan Skutella, som är säkerhetsansvarig, han berättade om ett privat initiativ från han som har Hertz bilar. Okay. Kanske nu kommer lite reklam där också. Mm. Men de har tagit sina bilar och ska åka till matchen, och stockholmarna, de har ju tagit en buss också och åker ner till Norrköping. Ja, det har trillat in lite anmälningar efter igår. Vi la ju upp en liten intervju med Johannes Reje som är initiativtagare. Så jag tror den är full nästan, den bussen snart. Fantastiskt. Så är du bor i Stockholm, så var snabb med att boka. Ja, det var bara ett fåtal platser kvar. Ja. Nej, men tempen ökar ju hela tiden, och det känns som att Norrköping i premiären, ja, det kan ju bli en jäkla urladdning. Mm. Har du träffat Jesus tidigare eller? Faktiskt. Det har jag gjort. Men fantastiskt bra karikatyr eller illustration. Ja. Men om du får drömma då, hur många hoppas man? Vad är okej att vara? 1000 pers, är det okej? Okay? Ja, jag vet att ni har skrivit 2000 på sajten. 1000 är okej. Okay. 2000 vore magiskt. Mm. Det hade varit helt grymt. Men vi har ju faktiskt verkligen ringt alla bussbolag som finns här i 10 mils radie från Örebro. Bokat upp alla bussar vi kan, för att vi vet ju att trycket kommer öka allt eftersom temperaturen stiger också. Och hur många antal är det där? Typ 10 supporterbussar eller? Ja, det är väl de som vi har bokat. Och sen så är det några bussbolag som har sagt att vi kanske eventuellt kan få fram någon till. Men det är liksom, ska man med så är det bara boka fort som bara den, för att det är ingen... Ja, dussinvara bussarna som man bara kan gå och hämta hur många som helst, utan de är ju bokade de också på andra resor.
Och sen stor uppladdning också i Norrköping på något jätteställe, va? Ja. Jag vet inte om det har kommit ut information om det här, men jo, det ska det ha gjort. Ja. En av deras större uteställen som svalde ett par tusen pers, tror jag. Men vi har tagit en nedervåning där som jag tror den hade kapacitet på 600-700 personer. Med schyssta priser på både alkohol och alkoholfria drycker tillsammans, kombinerat med mat och sånt där. Alltså, är jag riktigt schyssta dealer faktiskt. Mm. Så det, vi var ju på Världens bar förra året i Norrköping. Det var ju livets tryck och de ringde ju efteråt och sa att det hade varit helt fantastiskt, att vi var jättevälkomna tillbaka. Nu ser vi ut att bli lite för mycket folk för att komma tillbaka till det här stället, men nej, det ska bli helt magiskt kul faktiskt. Grymt. Har vi besök eller? Hej. Alex pappa är här, men vi har lite tid kvar. Känslan när man jobbar på kontoret nu är att det händer väldigt mycket saker runt omkring i ÖSK. Jag tänker bara nämna några exempel. Dels den här vignetten som vi har fått till programmet. Vi har en kille som har hört av sig och skrivit en ny ÖSK-låt. Som är, jag vill inte säga för mycket om den, det är lite hemligt än så länge. Men den är på gång här under våren. Flera har hört av sig och bara vill bidra med någonting. Så vi har lite skribenter till sportklubben. Vi har rekordmånga guldmedlemmar. Och du beskriver också att känslan i kubanerna är... Känner du samma känsla eller att det börjar sippra lite, börjar komma? Men jag tycker att vi börjar ta tillbaka lite marknad från att det inte har varit riktigt 100 en tid tillbaka. Och jag är ganska ny ändå, alltså mot hur det var och så när jag kom tillbaka till Superettan och så vidare. Men jag tycker vi tar kliv hela tiden och Simon är jätteviktig med hans energi, tycker jag, sprider ut mycket bra känslor på kontoret och det gör att man tror på saker och så rullar det på rätt så mycket och smarta idéer och ja, det känns som att vi är på rätt spår och det handlar om att göra ett så bra år vi kan nu bara för att få ta ytterligare kliv nästa år. Liksom, men att, det blir ju tufft år ekonomiskt, det vet vi om, det här med spelare och sådana här saker, men att vi ska göra allt vi kan för att det ska bli så bra som möjligt. Mm. Det har ju uppstått ett läge som är lite, vi ska inte grotta in oss i kräs på för mycket, men och insamlingen, den har ju pågått till 30 mars. Vad är ditt budskap? Det är ju jättemånga som har skänkt, men vi tycker att 250 personer kanske är lite för få ändå. Ja, men de är jag supernöjda med. De har gjort jättemycket, 350 000 är superbra. Ja. Men om vi nu ska ta ett steg till eller få liksom en möjlighet att få en bra start på den här säsongen, då behöver vi ännu mer pengar för att kunna ta in en som skulle kunna täcka upp då för eventuellt att krävs på borta en liten längre tid. Så att det är liksom upp till alla nu att förstå att det är på allvar och alla sorts bidrag in är superviktiga. Mm. Och vi jobbar såklart med Näbbar och Klov för att se vad det finns för möjligheter och vilka typer av spelare som vi skulle kunna få i så fall. Men som det är nu har vi 0 kronor så då är det rätt så svårt att få någon med kvalitet. Liksom. Så att vi behöver lite hjälp. Mm. Men ambitionen är ändå att försöka få in, som jag tolkar dig. Ja, så alltså, finns det pengar så kan vi göra det. Annars kan vi inte göra det. Då får vi vara 17. Mm. Så är det. Tappar bort mig lite. Vad gött. Ja, härligt. Ja, har du något du vill tillägga här om insamlingen och sådär? Vad är känsla utifrån? Nej, men alltså... Som vi snackade om innan, att det kommer mer och mer initiativ. Det märker vi som supportförening också. Fler hör av sig till oss och vill vara med och bidra på alla sätt och vis. Och sådana här grejer som att... Plasten till exempel. Det jag skulle säga. Och då lägger jag ut reklam medvetet. Trioplast skänkte ju faktiskt... Eller Triotryck kanske heter det? Nej, Trioplast. Trioplast. Jonas Arvidsson där. Jonas Arvidsson. Skänkt massa plast som är jätteviktigt i det här TIFO-arbetet som vår TIFO-grupp utför inför många av matcherna. Mm. Och det är ju en väldigt, väldigt ekonomiskt krävande grej. Det ger ju inga pengar in och det kostar mycket pengar ut. Mm. Så att de är ju verkligen, verkligen bundna att få in pengar genom insamlingar och initiativ från sådana här privata eller företag. Det är ju helt fantastiskt att en människa kommer på den tanken att här kan det vara någon som kan behöva det. Vi behöver det inte, så varsågod. Nej, det är helt fantastiskt. Det är grymt. Ja, men vi kan väl skicka en passning. Vi är, som du sa, supertacksamma för de pengar vi har fått in såklart. Men det sitter några där ute. Och sprid gärna länkarna på era sociala medier. Alltså, vi behöver nå ut till ännu fler. Så är det ju. Vi tänkte prata lite om matchen också inför helgen. Supportarna laddar ju stenhårt och ska vara på sektion F. Om vi ska ta lite det sportsliga, hur är läget i truppen? Ja, det är rätt så bra då, förutom att Crespo inte är med då. Var lite skavanker, men det känns bra, det känns samlat, lite grinigt, lite halv sådär, så det börjar närma sig, så det är på ett bra sätt tycker jag att vi har en bra känsla nu.
Svårt att undvika Crespo-grejen. Hur resonerar du kring? Vi har ju Kalle, vi har Nordmark, vi har Yassin, DG, Pode, alltså många utav dem kan spela. Lipovac, precis. Många kan spela på både ytterposition och anfallare. Mm. Vad, hur går dina tankar där? Nej, men det är ju det är där som är fördelen när man är lite fler, att man kan laborera lite med saker då. Men att jag ska väl säga att just nu så Kalle Pode de som är första alternativet. Mm. Och det är mycket troligt att de startar. Mm. Gävle går vidare på oavgjort. Vi måste vinna. Påverkar det matchbilden, tror du, inför helgen? Det kan det göra, men vi vill ändå ha, om det är klart att man hade vill haft två utvägar, vinst och oavgjort, så går man vidare. Mm. Jag är inte dum i huvudet, men att jag tror att det kommer passa oss bra att få träna på att vi måste vinna liksom. Att man har den inställningen till det liksom. Mm. Det ska bli kul att se om vi klarar av det också, alltså just den här balansen på att hur mycket kan vi gå framåt utan att vi täpper till bakåt, och släpper vi in ett mål så måste vi göra två. De här bitarna, så att det blir ett bra test för oss att se vad det, hur vi hanterar den här situationen liksom. Mm. Gävle har två stycken 2-1 matcher borta mot Dalkurd först och sen hemma Varberg. Jag retar mig mest på Lanto. Vad retar du dig på hos Gävle? Hur ska vi vinna över dem? Nej, jag retar mig inte alls på dem. Nej, men vi ska vara så bra som vi är. Då kommer vi ganska långt. Mm. Men om du säger något om Gävle som fotbollslag, de har varit kända under Per Olsson för att vara taktiskt och strukturellt väldigt liksom. De släpper inte till någonting egentligen. Har de blivit lite öppnare eller? Nej, men alltså Roger är också en smart tränare och bra tränare, så att de är strukturerade, liksom det är alla lag i Allsvenskan, det får man inte glömma typ. Utan de har haft ett lite annat sätt att spela anfallsspel på än vad Pelle gjorde på sin tid, men försvarsmässigt har det varit ganska mycket lika tycker jag. Mm. Det är egenskaperna på spelarna som ofta avgör sådana här matcher. Man kan varandra rätt så bra och det kommer vara de som har bäst dag liksom. Och jag tror inte att varken Gävle eller vi kommer att överraska dem speciellt taktiskt på någonting, utan det gäller att vara jäkligt bra på att göra de sakerna som vi är bra på båda lagarna, och den som gör det bäst, de vinner, och förhoppningsvis är det vi som gör det. Mm. Vill du skicka någon passning till supportrarna inför helgen och de som kanske normalt sett inte står i klacken? Självklart. Nej, men som sagt, F 16.00. Mm. F16.00 innan så kommer det att, vi har ingen officiell uppladdning eller så. Vill man komma ner och snacka lite fotboll och så är man jättevälkommen till Engelbrekt. Mm. Som är lokala kvarterskrogen här nere vid arenan. Mm. Där det kommer samlas ett gäng och snacka lite skit och ta en matbit innan matchen. Man är jättevälkommen dit, men kom ner för fan, för det är ju verkligen vinna eller försvinna. Mm. Det är inget annat. Jag är helt övertänd. Vad är din känsla kring matchen? Ja, men jag är nästan alltid övertänd. Jag är sällan lugn inför någon match. Mm. Jag har nog hybris och någon ADHD kombinerat. Jag är stekhet. Och har precis fått läkt. Jag har haft opererat magen. Så jag har precis läkt. Så första gången jag kan få trycka på lite från magen. Mm. Gött. Vill du skicka någon passning ut till supportrarna? Nej, de är superbra som jag sagt. Och det kommer vara viktigt att de kör hela vägen. Mm. Det tystnade ju lite när vi var lite halvknackiga mot Varberg. Det är ju förståeligt. Men sen så eldar de på slut igen. Och det är viktigt att vi orkar köra hela vägen. För om man gör det så då kommer vi orka de sista och lyfta oss det sista hela tiden. Och även motståndarna mår dåligt av att vi trycker på och kör det. Liksom. Så att det är viktigt att man gnuggar hela tiden. Mm. Vi ska faktiskt runda av där. Du ska ju på tennis här i idrottshuset. Ja. Stort tack för att du tog tid att komma hit, Konrad. Tack så mycket. Vi kan säga det. Vi la en liten blänkare på vår Facebook-sida igår eller förrgår med ordförande Tobias Anderssons dotter på bild. Där det även finns ett Swish-nummer till kubanerna. 100 spänn kostar och med ett enkelt Swish så blir du medlem. Det är guld värt att stötta dem. Vill du bli medlem i ÖSK, vilket vi uppskattar såklart också, så är det oskshop.se. Och jag märker att det kommer in efter varje studieprogram, så att jag fortsätter mata. Det är gott. Vi ska bli fler än vi var i fjol och vi är på god väg. Årskorten. Får vi kombinera inköpen? Ja, just det. Årskort, precis. Visa snyggt där. Glider in så. Som kuban har man rabatt på årskortet, så tecknar man medlemskap så får man även nyttja den då. Men vi ses på söndag. Ladda hårt för matchen. Ha en trevlig helg. Tack för att ni tittade.